Tackar! Tavlar här ovanför. Ja, var det en präst som heter Per-Arne Knabb som har målat dem. Jag väljer det jag tycker om. Helt enkelt, gå på känsla. Helt och hållet. Porträtterade 2010 av Erling Johansson. Ja, min man Claes. Ja, Erling, han finns i många norrbottniska hem. Ja, och även på Norrbottens teatern. Och... Just det. Mm. Och hur var det där när han började måla porträtten utav alla kommunalråd i Kalix? Ja, Essa Englund, mitt familjeföretag, byggde Folkets hus i Kalix tillsammans med H.J. Albin. Vi skänkte då invigningspresent till Folkets hus kommunalråden att bli avporträtterade av Erling. Och det har de fortsatt med sen. De hänger numera i kommunhuset. Och har alla SA Englund medarbetare också en tavla? Inte vad jag vet. De kanske har det. Jag har inte varit hem till. Här i den gamla delen av huset så ser man ju att det finns ju också en eldstad. Ja. Är det en fungerande eldstad? Ja, det är det. Mm. Brukar ni använda den? Ja, vi brukar halstra fisken. Det är ett gammalt hus. Det är en gammal timring från början, från 1880. Mm. Så, men det är byggt på eftersom och 2010 renoverar vi. Vi ville göra det till vårat, helt enkelt. Så då blev det lite blandat, modernt och gammalt. Då. Det här är som lounge-rummet med öppen spis. Ja. Och det här kallar vi för älvsalongen. Ja. Därför att... Vi har älven där nere. Ja. Och nu har vi ju snö, men man fattar ju att här är det mycket älv. Här är ju också en tavla, välbelyst. Ja. Vem är det som har målat den då? Anita Lindvall Ståhle. Okej. Okay. En Kalixkvinna. Hon målade den från ett minne i Norjärv, hennes släktgård. Där det var två tranor som hon tyckte var vackra. Ja, men alltså här ser vi ju nu någonting i ett hörn här. Vad är detta, Jenny? Det där är en ärlig målning från Paris när Erling var på ballett, men i alla fall vart han inspirerad av dansöserna och hur de rörde sig, så han målade av dem. Det har han ju fångat väldigt bra. Mm. Skira ballettdansöser. Jo. Och under där så har du ju en väldigt fin ovanlig soffa. Jo, den där är faktiskt det enda som är kvar från min mans möblemang i hans lya som han hade när vi träffades. Svärmor bidragit och lett om den. Ja, men här har vi en ganska svart tavla. Jo, jag tittade på flera olika innan jag bestämde mig. Ja. Och kom fram till att den svarta var häftig. Den är lite speciell den här tavlan. Den har även en, vad ska man kalla det för, rebus på baksidan. Men den tänker jag inte visa nu. Du kan visa den lite snabbt så alltså man får se att det är någonting bakom. Hans signum och sätta någonting på baksidan. Olive 87 tror jag han kallar sig för. Den här tavlan är en print från Lennart Åström i Kalix. En fotograf. En fotograf, ja. Ja.
det är egentligen inte det här motivet jag beställde. Aha. Men jag fick det två gånger och då gav jag upp. Det var egentligen mer träd. Det är träd på den här. Mm. De är lite suddiga. Träd som var tydligare. Men nu tycker jag om den. Så. Har du några sådana här små favoriter som du kan berätta om? Jag har alpaka från Argentina. Okay. Nysilver. Det tycker jag väldigt mycket om. Dels för att jag har släktingar där och har fått det av dem. Vad är det för släktingar? Det är min farmors syster flyttade till Argentina. Oj. Hon träffade en man som jobbade åt LM Ericsson i Stockholm. Hon flyttade med honom till Argentina. Fick 4 barn och en massa barnbarn. Så här har vi tavelramar som jag har fått. Våra bröllopsbilder. Mm. Jättefina. Och de här änglarna är det också. Det är också därifrån. På den där står Maria Pilar. Det är min småkusin då. Från hennes dop fick alla en sån liten. Ah, här är en teburk. Mm. Nysilver. Jag behåller de här gamla taken. Mm. Och det är ganska högt i tak det här. 270 eller något liknande. Ja, det är massiva träplankor. Som jag har, i utbyggnaden har jag efterapat dem. Mm-hmm. Beställt från Stenvallträ. Det är inte så lätt att få sådana här breda nu för Nej, tiden. Det här var det bredaste de kunde uppnå. Om man ska säga någonting jag har fastnat för feng shui så är det ju fräscha blommor. Just det. Det är ju jättebra. Och särskilt i badrör att eftersom man har avlopp som drar ner energin så är det bra att ha växter som drar upp energin så att det blir balans. Ja, vad ska vi ta på nu då? Ja, alltså nu ska vi gå ner till ett helt annorlunda hus. Stilen här i huset har vi anpassat efter huset kan man säga. Och nu kommer vi gå ner till ett hus som är mycket modernare i stil. Dröm kvar? Jo, att bygga ett hus och få ha en stor entré med ett runt bord och en stor urna med en blomma i. Ja.